Ser ni vätskan här i, eller? Gött kaffe, helt enkelt. God fortsättning och välkomna in i min studio. Vi har äntrat ett nytt decennium, 2020. Och det är ju coolt. Ja. Nu är det som så här att för den som är riktigt observant och faktiskt tittar på den här kanalen på riktigt så kan man se att vi är uppe i 122 prenumeranter. Och sen hur fan det gick till, det vet jag inte. Men nu är vi här. Jag har faktiskt skakat fram en liten present eftersom det är sån tillökning på den här sidan. Så att den som blir 127 prenumeranten, eller om jag gör en variant där jag lottar bland mina 127 prenumeranter, någon av er i alla fall, får en present då utav mig. Och det är ju så jag rullar helt enkelt. Coolt va? Nåväl, så här är det. Det händer en jävla massa grejer i mitt liv just nu. Allt är bra, men det är jävligt mycket på en gång. Jag kan faktiskt dela med mig av några av de här grejerna som jag faktiskt tänkte göra. Bland annat så tänkte jag faktiskt prova på sånt som jag egentligen är för gammal för. Eller är man? Blir man för gammal för saker? Det kommer jag ta reda på i kommande klipp här. Men jag kommer även försöka bjuda in lite gäster så man kan sitta och snacka lite skit och kolla vad de gör helt enkelt. Så stay tuned. Skämt åsido, jag sitter här och tar upp eran tid. Jag vet att ni har så jävla mycket att göra. Många säsonger att ta igen av 711 serier och sånt. Jag säger skål, god fortsättning och vi syns på tuben. Puss!